Det är de som dansar. Kolla! Okej, är ni beredda? Ja, nu har jag fått det bekräftat. De har ju något på gång. Hur höjer man ljudet? Du, de jobbar tillsammans. Har du inte? Hej, spelar du in eller? Hur höjer man ljudet? Vid mobilen, via Klicka på mobilen. din mobil. Också. Jag tror det är på högsta. Dansar man till det här då? Nej, så här. Oj! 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 Nej, Viktor, nästa! Kom, nästa! Du var dålig, alltså. Oj då. Dubbelbacka! Du, en fyrkant! Dennis, vad gör du? Du ska också modell! Sensual! Dennis, en fyrkant! Kolla, jag kan det nu! Nu, nya fågeldansen! Ha, nya fågeldansen! Släpp honom, snälla! Nej, katt. Det där var på gränsen till våldtäkt. Det var en katt. Skål! Det kanske inte är hans. Nej, stäng av Rebecka!